Gjør det. Og er det sånn i vin så legger blåboken i meg. Så det lite, vi tar den med. Nei, jeg har ingen bok. Han har den. Den tar alltid frugan, han har blåmål. Men du, om det är skulden, kan du skulden den ena? Ja, jag kan ju vänta mig. Skulden är betald redan. Ja, vi ska spela en sång som var populär på 60-talet, tror jag. Det är egentligen ingen kristet sång, men texten är fin. Under Ekas djupa grönska. Och det är en fantastisk film. Det öppnar era hjärtan nu. Ja. Som ni lägger i. Det är det som är viktigt. Ja. Inte för oss, men för församlingen här som driver det här. Varsågod, Dagur. Tack.